Nu är det bara att köta på här då. Okej då. Upp för backen. Vilken jädra backe! Testa du, pappa! Ska jag? Jävlar vilken fart! Hyfsat slit att ta sig upp bara. Det tar några sekunder att åka ner. Men det tar en evinnerlig tid att ta sig upp. Bra kämpat. Kom här nu. Bra!